Și goia ce și găhui, niște ră pehetare në do. Diagramet her, eller grafen, bestem f' av 1. Okej. Okay. Så det betyder att den här är 1, x är 1, här. Så. Vi pratar inte om den blåa linjen, vi pratar om den röda linjen. Därför att y är lika med f av x, så det pratar om den här röda linjen. Så om jag ska göra en tangens på den, så ser jag att den lutar inte sig. Så min a, f' av 1, ska vara 0. Den lutar inte sig. B, f' av 0. Ska titta på den här nu. Den här är f' av 0. Alltså x är 0 här. Och nu kan jag använda den här linjen. Den blåa linjen. Så om jag kan ta den här punkten. Så har jag den här 1 och 2. Så om jag ska leta efter k-värde på den. Skriver jag här. K är lika med y av 2. Så tar jag y av 1. X av 2, så drar vi x av 1. Jag kan även använda här y av 2, så drar jag y av 1, dividerar med x av 2, så drar vi x av 1. Använder vi den riktiga definitionen som er bok har använt, så har jag f av 1, så drar jag med f av 0, dividerar med 1 minus 0, skulle jag ha använt där. Men det är ingen stor skillnad, det är bara beteckningar som de använder. Så här är f av 1. F av 1 är 2. Så drar jag med 0. Dividerar med 1 så drar jag med 0. Så har vi 2. Så lutningen i den här punkten är 2.